Terrorgruppen IS har lyckats frita ett okänt antal IS-medlemmar från ett fängelse i kurdstyrda norra Syrien. Strider pågår i och omkring fängelset i staden Hasaka som attackerades igår. Civila flyr området och händelsen betecknas som den allvarligaste sedan IS-terroristerna besegrades 2019. Ett 40-tal människor rapporteras än så länge ha dött i sammandrabbningarna mellan kurdiska YPG och IS. Kurderna i norra Syrien har länge varnat omvärlden för svårigheterna att med knappa resurser hålla över 10 000 IS-medlemmar i olika fängelser.